Under räkenskapsåret som vi precis lämnar bakom oss då, som slutar sista mars, så upplevde vi i början av året en stark efterfrågan som sen då blev väldigt grumlad under hösten med alla de finansiella oron som var under hösten. Vi hade en tillväxttakt som då bromsades in under hösten, och framförallt före jul så var det en lägre orderingångstakt. Samtidigt så var det fortfarande positivt mot förra året. Sen under vårat Q4, här alltså perioden januari-mars, så har det där stärkts igen. Det har blivit kommit tillbaka till en mera generell nivå för året. Så för året så har vi alltså en 7% i underliggande organisk tillväxt, vilket vi känner som en bra nivå. Och vi tycker att orderingången har fortsatt under den här perioden att vara stark. Vi har inte heller märkt av någonting de sista månaderna, utan haft en fortsatt bra utveckling under kvartalet här. Vi hade då 0,4-0,5 en bruttomarginal i koncernen på ungefär 21%, och sen har den då stärkts egentligen i en obruten trend de här åren, ända upp nu till senaste året 29%, och förra året var den då, året innan var den 28%. Och det är egentligen ett hårt arbete bakom det där. Vi har fasat ut standardkomponenter med låga marginaler. Vi har gått ifrån att drivit rena marginalprojekt i ett antal bolag. Vi har fasat ut saker som inte har varit lönsamt. Vi har stängt bolag som inte har varit lönsamma, och vi har förvärvat bolag som har en högre bruttomarginal. Så det har varit på alla plan har vi jobbat med att få upp bruttomarginalen. Vi har ju fortsatt rätt stora skillnader mellan olika affärsenheter i koncernen, och ser ju att vi ska öka på där vi har starka bruttomarginaler framgent. Så att vi hoppas kunna fortsätta, och kommer fortsatt ha det här som ett fokusområde i vår uppbyggnad av Lagercrantz. Förvärv är ju kul. Det händer, det är roligt att titta på bolag och titta in i företags affärsidéer och se många entusiastiska företagsledare man får träffa som driver sina bolag på ett väldigt entusiastiskt sätt. Och det tycker vi är positivt. Det är ju en av våra viktigaste delar framåt nu, att hitta fler förvärv. Så förvärv är och har varit en väldigt viktig del i vår tillväxtstrategi. Förvärvsläget under det här året tycker jag har varit positivt. Det har varit, naturligtvis har det präglats lite av den finansiella oron, men det har också präglat både köpare och säljare. Så vi tycker nog att det funnits ganska mycket att titta på under det här året och ser fortsatt rätt goda möjligheter. Vi har ju en balansräkning som är stark med 46% soliditet nu då, och lyckades få ner också vår nettolåneskuld i koncernen, vilket gör att vi har finansiella muskler att förvärva bolag nu. Så vi tittar ganska aktivt just nu på förvärvsmarknaden. Ja, vi känner oss ju stärkta av de här framgångarna här nu förra året, och inte minst Q4, vårt sista kvartal här. Och det känns jättekul att vi har hittat framgången med vårt koncept, med den här lite bredare inriktningen, med att vi tittar in i rätt mycket produktbolag överhuvudtaget, försöker hitta förädlingsvärdena i det vi håller på med, både på distributionssidan men också öka andelen egna produkter. Och i det arbetet då, så har vi också velat fokusera på att vi nu liksom vill gå den vägen och förstärka den här inriktningen som vi redan har valt. Och därför har vi valt nu att starta en fjärde division. Och då gör vi så att vi lyfter ut tre stycken enheter som för närvarande har nischade stålprodukter ganska mycket i sitt innehåll idag. Men hårt nischade produktbolag finns det idag då. Men vi ska titta ganska förutsättningslöst på ett antal nya områden, och har också tillsatt en ny ledning som har det här som bakgrund med att titta in i nya förvärvsmöjligheter.